Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Leo, dags för veckans första match. Hur har matchdagen startat? Lugnt. De andra har ju PK-möter nu, men det är man ju inte inbjuden på. Men ja, det är lugnt i alla fall. Vad blev det till frukost? Samma som vanligt, yoghurt och ägg. Malmö står för motståndet ikväll. Tankar om kvällens match? De är tunga att möta. Många stora spelare och ja, ganska grisiga egentligen. Så att, bra fart på benen tycker jag, så att, då är det lugnt. På slutet då, du spelar med Abols och Ubba. Hur tycker du att det känns ute på isen för er? Det känns bra nu. I alla fall här mot Linköping och Timrå här har vi haft bra fart och satt bra tryck på dem. Just när vi möter Malmö då, vad är nycklarna för att vi ska ta tre viktiga poäng? Ja, men det var inne på lite tidigare här, men alltså alltid fart på benen. De är stora backar, men de är inte så snabba, tror jag, så att bara att gå runt dem. Mål i två raka matcher för din del. Hur är den egna formen? Ja, men väldigt väldigt bra, så att säga. Kommer tillbaka till min gamla form nu, senaste här nu, två matcher här nu, så att det känns bra. Nedsläpp klockan 7 ikväll. Hur förbereder du dig inför kvällen? Ja, man försöker alltid ta en nap. Det är ganska viktigt för mig, tycker jag. Men käka bra och sen är det bara köra. Fet tisdag idag. Vad tycker du om semle? Jag gillar semle, men inte med de här mandelmassa i. Det är inte min grej, men med vaniljkrämen här. De är goda. Fira med en sån ikväll kanske? Ja, det får jag. Härligt, Leo. Stort lycka till ikväll. Tack så mycket.